Nu är dagen äntligen här. Nu ska det börja vårt äventyr snart. Där har vi kappsäckarna. Vi har lätt bagage. Vi har inte så mycket. Och här är den tredje huvudperson. Vi dricker morgonkaffe. Hon ska bli här med vår lilla Vilda. Den femte här. Nej, den andra. Du har nog varit i Thailand då heller, va? Många gånger. 3 gånger. Tänk det. Vi har tagit med henne 3 gånger, ja. Nu ska vi ha tagit nu om en. Det blir för tungt i det där åldern med så varmt. Ja, när jag har dåliga bilder. De har lovat 36-37 grader, det som vi ska... Jo, men det är ju det vanligt värma i Thailand. Nej, nu är det lite. Det är sommar nu i Thailand. Nu börjar det närma sig avfärd. Och jag glömde väl att säga att vi har kommit med något. Kommer det att börja komma lite mera videor. Det handlar om vår resa. Så ni som inte är intresserade av resor och äventyr så kan väl koppla från min kanal en stund då. Och jo, vi ska, den tredje huvudpersonen ska föra oss till bussen. Vi ska faktiskt få med buss här från vår hemstad, Borgå. Och 3 väskor har vi. De där och så stora kappsäcken. Och med buss härifrån in till Helsingfors centrum. Och därifrån med tåg sen till flygfältet. Men vi är i god tid som vanligt. Och hur ska vi flyga, ja? Vi kommer att åka via Turkiet, Istanbul. Och därifrån till Thailand, till Phuket. Nu har vi faktiskt följt med här hela morgonen. Det har varit jordbävning i Sydostasien. Thailands luftrum var stängt en liten stund, men det borde inte påverka mer imorgon, tror jag. Det är ju tråkigt det att vad heter det? Ja, i Bangkok hade kommit rapporter, men inte där nära som det hände i Myanmar. Men vi får se. Och när ni ser det här videon så då har vi fan kommit fram då. Det här kommer ju aldrig om inte vi kommer fram. Så vi får se hur det går. Här är det gråkallt och en snåblåst. Inga snö har vi, men vi ska faktiskt, och det är sommar i Thailand. Där kommer att vara otroligt varmt. Men vi tycker om värme, så häng med på vår resa. Nu har vi startat hemifrån för 5 minuter, så jag skulle sätta timer på här. Inte för det 5 minuter ens. Inte ens det. Och jag tänkte stanna den där timern när vi är fram. Så vi ska se här nu på vägen hur länge det. Eller jag filmar alltid emellan hur länge det har tagit. Jag får inte upp här. Nu är vi i buss. Jag måste se nu att du har det där kortet. Ja. Här får vi. Hej då hemstaden Borgå. Hej. Får vi till andra bredd. Nu är vi i huvudstaden då i Kampen. Vi kom här på lunch på dumplings. Det ska bli gott. Ja, det ska det bli. Jag måste ta min telefon. Ja. Jag har aldrig ätit sån. Hon har ju nog. Med Sanna var vi här och Jo. Och sen efter det så ska vi söka oss mot flygfält. ja. Vad tog du? Som är något slags bröd och så här dumplings. Ska det bli gott med lunch? Vi ska ju förstås äta med stick. Ja. Det får vi öva nu när det blir mycket i Thailand till med stick. Ja. Och nu åker vi närtåg mot flygplats. Hej då bara. Vi är på väg. Ja, det går passligt från Helsingfors centrum. Tåg till flygplats. Det är inte ofta vi åker tåg.
sitter vi så. Kukkuluuru. Sveriges kung och drottning. Nej. Vi kom här till loungen före flyget. Skål. Vi tar faktiskt en öl. Jag törstar. Jo. Man får nog lite mat här och vi ska söka just skumvin. Skål för resa och äventyr. Aj, det var gott. Fast de inte hade skum på glaset. Så här ser han ut. Där får man taps. Bra utsikt. Den är jättestor den här. Här är drickasidan. Ja. Det är Åpes lounge. Smakar det bra? Jag tog vin och så tog jag lite sallad. Och skagen. Jag vet inte, syns det där kommer ett flyg som inte har något. Nej, men det ser ut som en nassist. Det har bara en röd nos. Nej, det där är flyg. Ja, Men då går det med. det ser lite ut så. Här sitter vi och ser på flygplan. Och njuter av en sån här lätt där. Man lunch åt vid res. Det är en sån här. Där kom nu flyget som vi ska flyga med. Och jag flyger vi med Turkish. Via Istanbul. Nu är vi vid gaten redan. Och 7 ska flyga fara iväg. Den är lite före 6 nu. Nu hämtar de det där. Eller det kom där nu det flyg. Ja. Nåja. Nu är vi på väg till flygplan. Ser du? Ja. Inte med finnarna, men med turkisk. Inte med vad då? Det där stora finlandsplanet, det ska få senare till Singapore. Jag hörde att det inte med fingrarna ut. Det där ska få till Singapore. Ja. Vi som Toffe och Sanna ska. Sen när de ska ju. Ja. Vi ska fara dit. Till Istanbul. Boardingstad. Och i Istanbul ska vi faktiskt byta flyg till Phuket mitt på natten. Och nu var det kö. Det är så här dimmigt här. Det är dimmigt. Bra dag hade det varit. Ja, vi är i flyg. Startar vi just. Ja, nu var vi iväg då. Ska vi åka några timmar till Istanbul. Det är nog helt fullt. Här är några ströplatser lediga. Och så ska vi byta flyg i Istanbul. Vi har bara 2 timmar tid att byta. Nu ska vi ett flygplansmat. Ja. Jag tog kött och hon tog grönsak. Och se vad det blir. Ja, inte det nu väl något extra. Hon
Jag tror att vi ska landa om en timme i Istanbul. Jag beställde in en lokal öl. Turkisk öl. Det är riktigt sån där papper här. Se vad den smakar. Det är bra att hon vilar. Det har gått mycket bra det här flygresan. Nu är vi i Turkiet. På Istanbuls flygplats. Fin liten stor. Hon bebbar. Ja. Vi har här nu. Vi har inte fått gate ännu. Vi vet inte riktigt vart nu. Men vi ska försöka ta tillbaka. Men det är nog inte... Vi har nog inte mycket tid. Vi hinner inte ens till kebabkiosken. Nu fick vi gaten A9 och Coca-Cola. Man blir så... Coca-Cola, Serena, Fanta. Man blir så torr i munnen. När man är... Det är så torr luft i flyg. Se. Alltså det var Vilket hemskt, flyg. jag började hosta. Ja, du fick hostan. Jo. A9, jo, det är lite för sen. Stod det 15 minuter? Jo. Det står 15 minuter. Ser du? Ja, här, Gå dit till det där huset. här är liksom lite fest när Ramadan har slut. Dit? Nej, går vi nu dit? Det är ju för barn. Är det så? Ja. Men får Du är gammal redan, du. Får jag ändå få det och se? Nej. Och vi har lång väg till gaten. Vi har sista platserna här. Och här är toaletten bredvid. Vill du ha dit den här? Jo, jag kan ta dit. Ja, nu har vi kommit ombord på det här flyget som far till Thailand. Vi fick något slags väskor. Men jag fångar upp. Nej, det är för nyttigt. Men det är sånt där som man släcker. Ögonen. Så att det inte bländar. Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade edin. Här är helt släckt i flyget. Men det är nog där. Nu har vi varit på väg nu. Så förbannat. Vi har nu lite under 4 timmar kvar. Det var nog så långa flyg. Vi är enda som har öppnat. Nej, det är en annan då. Nej, lite. Så här och resa här tills. Det har varit tungt nu men att roligt. Ja. Ja, du har den i näsan den här. Ja, men man kan inte... Man ser inte så. 32 är där grader. Och lite så här. Nu så att solen lyser med lite visar. Det är från sådana håll. Jag vet inte syns det på kameran. Nu här ser jag nog. Det får en båt. Börjar det roliga. Ja, nu vandrar.
körit på 30 år. Nej, det här var roligt. Otroligt. Det var roligt. Det blev busstransport. Vi hamnar i nästa buss. Här är ganska varmt. Men det vill vi och det tycker vi om. Nu är vi fram och nu har vi fått både kappsäckar och allt det här gången. Nu väntar vi bara på taxi. 10 minuter sa de. Jag vet inte. Det var varmt och skönt. De brukar ju nog ha vatten i taxi. Ja, men vi måste nu köpa en apelsinjuice. För den här nu, Ja. när det här är glasbruk. Så allt har gått bra. Vi är nog nöjda med turkiska. Det var bekvämt och bra. Eller va? Så nu börjar äventyret på riktigt. Varmt det här och skönt. Ser du? Och den där. Den är 3 på moppen. Nu är vi i taxin på väg till hotell. Ja. Det är kundan det. Det här är väl som förut. Men det var nog första gången på 30 år så det var klappar när vi landade. Det var otroligt och på något sätt så var det nostalgiskt och roligt. Det var roligt. Då var vi framme, nu checkar vi in här i vårt rum som vi ska vara 2 nätter. Och som sagt när vi får hemifrån så satt jag på uret. Och nu är det 26 timmar och 40 minuter sedan vi får hemifrån. Nu stannar det. Så länge tog det att komma hit. Men nu kan man ju komma snabbare men att vi som tycker om att resa så resan fick ta sin tid. Ja, nu får du lite. Jag ska visa rummet. Jag har ju min komma hit. Här är ett sånt här. The Malika Hotel heter det. Jag ska sätta den här. Och här. Vi har varit en gång tidigare. Men vad heter det? Inte med så här. Sån här rum att man slipper här till pool. Här. Vi har en liten pool. Oj, vad här är varit. Oj. Här är sen kanter lite mycket. Ja, kanter får man akta sig i det här landet. Det är alla ställen. Men här ska vi hänga vid poolen imorgon. Men idag vi ska sen efter det här ut till en liten ö. Och vi måste köpa båtbiljetter till det. Och så måste vi få pengar att byta. Men jo, nu är vi fram 26 timmar lite på det. Vi brukar ha sådana här flygsockorna. Nå, inte alltid. Nej, men nu var det mycket långa resor så därför hade man fick belysning. Det är därför det här är nära Phuket Town och därför här för att det är nära den där piren som man får ut till holmen med också. Det är sen som hänger mycket. Hör du, det finns kryp nu. Nu har vi varit och köpt båtbiljetten. Nu börjar det bli kväll. Och nu ropar de tillbaka igen från butik. Det var något oklart nu igen. Det var vi som hade rådda och de som hade rådda, men nu blev det rätt till slut. Där är någon slags liten matmarknad, där ska vi få ta något smått och sen måste vi nog ha vilat i rummet. Nu beställde vi någon curry där. Nu behöver vi ha det fixat som vi skulle göra via butiken sen när vi har ätit. Men jag ska nog visa hur det ser ut det som vi beställt.
Det har varit långt det här. Det blir väl en helkvällsfilm det. Och så blir det ju första lejon i det här fina landet. Den är iskall. Den är iskall, den är. Så skål. Ja. Den är god. Lika god så jag kommer ihåg. Ja, vi tog en sån här currysoppa med ris. Vi är inte så hurriga hungriga. Men något måste man. Ja. Det är ännu 30 grader. Här sitter vi nu. Nu har vi varit då och handlat båtbiljetten och så var vi att äta middag. Det var så otroligt gott med thaimat. Och nu sitter vi här på vår uteställe. Får vi tacka då att ni har hängt med på vår resa. Kommentera och gilla om ni tyckte om. Vill ni se mera från vårt äventyr och resa så kommer det mera. Och ni som inte har prenumererat så nu ska ni göra det. Eller va? Jo. Så får ni hänga med oss på flera saker. Men nu kommer det som sagt att handla här om Thailand och vårt resa och äventyr. Jag ska försöka. Alltid finns det inte mobiltäckning att jag kan sätta, men då när jag kan så sätter jag. Men jag försöker att sätta dagligen. Men det här var resan och ankomsten till paradiset. Tack för att ni har hängt med. Patrik från Tarkis, han filmar varje dag. Med kameran i handen, han går och står i rad. Från hem till Thailand, han visar oss allt. Hans vlogg är äkta, den är aldrig kall. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar svenska, här får vi veta. Från morgonens kaffe till kvällens strand. Patrik från Tarkis tar oss i hand. Hummer och middagar vid sjö. I Thailand han simmar, det ser vi ju så. Med vänner och familj han delar allt glatt. Patrik från Tarkis är livet så skatt. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar